شالوم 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 بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጠኒሕኩም Shalom Guds församling, hur har det varit med er? ሎም ድማ هم تقول ጊዜ ንጎንጎ ንወርዶ ኣነ ኣገልጋላ ሓኹም ሰላሐዲን ምስ ሓውና ሲም ካብ ናይ ሲአርጂ ስቱዲዮና መጺና ኣለና Och idag kommer vi en gång till från CRG Studio med Broder Saladin och Seb. እዚ ንጎንጎ ንሕልፎ ዝበለጸ ቃል ንዝበለጸ መዓልቲ ድብል ሓጺር ናይ 5-7 ደቂቃ ፕሮግራም ናይ Och det här är det dagliga programmet, det bästa ordet för den bästa dagen, cirka 57 minuter korta klipp. ስለዚህ በመጽሐፍ ደረጃውን በትግርኛ አለና Och vi har även på boksorts för varje månad på tigrinja. ከም ፈቃዱ ወይታ ኣብ ሓጺር ጊዜ ድማ ብስፔንስካ በእንግሊሽ በአማርኛ በአረብ ከነዳለልኩም ኢና Och med Guds nåd så ska vi försöka inom kort ta fram det på engelska, svenska och på amarinja och även på arabiska. Praise God. ስለዚህ ሎም ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኾን ቃል ከነካፈል ኢና Och idag ska vi ta del av ordet för den här dagen. ሎም ንካፈሎ ቃል ናይ ትንሣኤ ህይወት ድብል Och det är det uppståndelselivet. ሃሌሉያ ሪኹም ናይ ክርስትና ህይወት ናይ ትንሣኤ ህይወት እዩ Ser ni, det kristna livet det är det uppståndelselivet. በኢየሱስ ክርስቶስ ተቀቢልና ዘለና ህይወት ናይ ትንሣኤ ህይወት እዩ Det livet vi har fått ta emot genom Kristus, det uppståndelselivet. ሞት ክበጽሕ ደይክእል ህይወት እዩ Det är ett liv där döden inte kan övervinna. ማንም ናይ ሞት ዓለም ክበጽሕ ዘይክእል ህይወት እዩ Det är ett liv där mörkret och döden inte kan ha någon chans mot den. ምክንያቱ እዛ ህይወት እዚኣ ንሞት ድሰዓረት ህይወት እዩ Och det är för att det här livet den har övervunnit redan över döden. ስለዚህ ሞት ነዛ ህይወት እዚኣ አታክ ገብራ አይክልን እዩ Så döden kan inte attackera den här sorts av livet. ሃሌሉያ ይሲ እዛ ናይ ትንሣኤ ህይወትኩም ምዃና እንተ ደኣ በሪሂልኩም ካብ ናይ ሞት ዓለም መፍራሕ ኣብ ህይወትኩም ከተቋርጹ እዩ Så om det här uppenbarelse verkligen når er i hjärta att ni lever det här uppståndelselivet i er inre, så kommer rädslan för döden försvinna bort ifrån er. መጽሐፍ ቅዱስ ሮሜ ምዕራፍ 6:4 ከም ዝብል I Romarbrevet kapitel 6 vers 4 står det så här. እምበኣርሲ ከምቲ ክርስቶስ ብኽብሪ ኣቡኡ ካብ ሞታት ዝተንስአ ከምኡ ከዓ ንሕና ብሓዳሽ ህይወት ምእንቲ ክንመላለስ ናብ ሞቱ ብጥምቀት ምስኡ ተቐበርና Vi är begravade med honom genom dopet till döden för att leva det nya livet, liksom Kristus är uppväckt från de döda genom Faderns härlighet. ዋው ሪኹም ኢየሱስ ክርስቶስ ክስቀል ከሎ ንሕና ምስኡ ተሰቂልና ኢና Så när Jesus Kristus skulle vara på korset så var vi också på korset med honom. ጎይታ ክሞት ከሎ ምስኡ ጎይትና ኢና Och när Herren skulle dö så dog vi också med honom. ክትስእ ከሎ ከዓ ምስኡ ተሲእና ኢና Och när han vaknade upp från döden vaknade vi upp också med honom. ኢየሱስ ክርስቶስ ግን ክትስእ ከሎ ብሓድሽ ናይ ክብሪ ህይወት ይተስዩ Men när Jesus Kristus skulle väckas upp från döden, han vaknade med den nya härligheten, nya ärans liv. እዚ ሕጂ ሓድሽ ፍጥረት ተባሂልናሉ ዘለና ህይወት በኹሩ ኮይኑ ድተስእሉ መጀመርታ ኢየሱስ እዩ Och det här livet vi kallar det nya livet i Kristus, det där livet Kristus väcktes upp med och blev förstfödda. ስለዚ ምስ ኢየሱስ ክርስቶስ ዝተንሳእና ከም ቀደምና ንኽንነብር ዘይኮነስ ብሓድሽ ህይወት ንኽንመላለስ እዩ Så att vi blev uppväckta med Kristus, det är inte att vi skulle få vandra så som vi gjorde tidigare. Det är för att vi ska kunna få leva med Jesus. ዋው ስለዚ ሕጂ ኣብ ትንሣኤ ስለ ዘለና ናይ ትንሣኤ ህይወት ከዓ ኣባና Så eftersom vi är i det nya livet i uppståndelsen nu, då har vi det nya livet inom oss också. ይሲ እዚ ናይ ትንሣኤ ህይወት ሕማም ክበጽሖ ይክእልን እዩ Ser ni, det här nya livet, sjukdom kan inte nå det. እዚ ናይ ትንሣኤ ህይወት ፍርሒ ክቆጻጸሮ ይክእልን እዩ Det här nya livet, rädslan kan inte nå det. እዚ ናይ ትንሣኤ ህይወት ዘይምፍራይ ዘይምስኻዕ ክበጽሖ ይክእልን እዩ Och i det här nya livet så kan du inte finna heller ofruktsamhet, saker där det går snett. በፍጹም ክበጽሖ ይክእልን እዩ Det kan inte nå det. ምኽንያቱ ንሞት ዝሰዓረ ህይወት እዩ Och det är för att det är ett liv som har besegrat döden. ሪኹም ሕማም ዘይምፍራይ ድኽነት መርገም እዚኦም ብብሎኦም ናይ ሞት እዮም Ser ni, det här att vara ofruktsam, döden, fattigdom och sjukdom, allt det här är från döden. ኢየሱስ ክርስቶስ ግን ዝተንስአልና ነዛ ሓድሽ ናይ ክብሪ ህይወት ናይ ጽድቂ ህይወት እዩ Men det här livet som Kristus har väckt upp till, det är rättfärdigheten och den nya livets liv. ስለዚ ኣእምሮኹም ቀይርዎ Så förändra er tankesätt. ናይ ክርስቶስ ኣእምሮ ይሃለወና Ha Kristi tankesätt. ስለ ሕማም ምሕሳብ ንግደፎ Låt oss sluta tänka på sjukdom. ይሰልጠኑ ዶ ይኾን ምባል ንግደፎ
Låt oss sluta tänka det kanske lyckas för mig. كعود يخون إلا محساب نقدفه Och sluta fundera på och jag kanske lyckas tankesättet. نو نايتنسى هيوت سلازلنا عوتنا رقصيو سكسسناتنا يو مفرايناتنا يو طعناناتنا يو. Eftersom vi har det nya livet, att vara framgång är vårt, att vara fruktsam är vårt, att lyckas är vårt. Change your mind. Förändra din tankesätt. نتستقبلكم وزلهم هيوت دمتنا تحساسب حالهم. Låt er tankesätt passa det nya livet ni har fått. مخنياتو إيسوس زتنسى نزنا يتصدق هيوتيو. Vad Jesus har rest upp från döda, det är för det här nya livet. سلازيكم مصحف قدوس أب رومي معرف 4:25 I Romarbrevet kapitel 4 vers 25. نسو بسر حتياتنا بجات وهابه سلا تصدقنا جن تنسى. Det står, han som utlämnades för våra synders skull och uppväcktes för våra rättfärdiggörelses skull. ريخم إيسوس كريستوس زموتلنا دتسألنا بجا حتياتنا ينيرو زتنسى أجن سلا حتياتنا يكون نو زتنسى لنا سلا زحدش نايتصدق هيوتي تنسيلنا. Så när Jesus dog, det var för våra synders skull. Men han väcktes upp från döda, det var inte för våra synders skull. Det var för att vi skulle vara rättfärdiggjorda inför honom. سلازي مصحف قدوس لنا خزارو كله تصدق أملاخ يخم يلنا. Det är därför när Bibeln pratar om oss, den säger ni är Herrens rättfärdiga. تصدق أملاخ مالت دماني أملاخ نيتشر لكم مالتي. Och att vara bara kallad rättfärdig från Gud, det betyder att du har Guds natur i dig också. كلناتكم معالتات صبواتين. Det betyder alla dina dagar är vackra. مخنياتناتكم هيوت نايتنسى هيوتيو. Och det är för att ditt liv är det nya livets. موت زبال أبزوريهم ما يقربني. Död kommer inte vara i närheten av dig. دي مفرايا بيوتكم ما يقربني. Att vara ofruktsam kommer inte vara i din närhet. ጭንቀት حمام فرحي مرقب أبيوتكم ما يقربني. Förbannelse, rädsla, ångest ska inte vara i närheten av er. مخنياتو نزز سعر هيوتي زلكم. Det är för att ni har ett liv som har besegrat allt det här. اسكلو ما عند برو. Så säg efter mig idag. نايتنسى هيوت علني. Jag har det nya livet. موت أبا يسرحني. Döden funkar inte över mig. زي مفرايا أبا يسرحني. Att vara ofruktsam tillhör inte mig. فرحي أبا يسرحني. Rädsla tillhör inte mig. ጭንቀት أبا يسرحني. Ångest funkar inte över mig. نزو كله سئري. Jag har övervunnit allt här. ناتي هيوت. Mitt liv. ناي كبر هيوتيو. Det är ett liv i Guds نايتنسى närhet. هيوتيو. Det är det uppvaknadsliv. Jesus name. I Jesu namn. Amen. Amen. You are blessed. Du är välsignad.